Hallå Zelda, vart är du? Vi ska göra TikTok. Hello. Operation fix the Chris ansikte. Operation Wenjie transformation. Hello. So today we are doing a special thing called Operation Wenjie transformation. Basically, Wenjie will be doing my makeup like Wenjie does her makeup, but on me. That's the most grand intro you'll get. Okay, what's the first step in the Wenjie transformation? I'm using the pink hair holder. And then you do my skincare routine. Så det första jag gör är att använda den här. För den använder jag på morgonen. You wet your face. Och sen så tar du en liten plopp i handen. Typ som en etta, I guess. Och sen så gör du så här. Step 3. Blunda. Ja, sen gör jag så här lite grann. Okej, skit i det. Sen håll fram dina händer. Så. Och sen så typ rub it all over your palms and then pat it in your face everywhere. Det känns inte som att det är någon bra ljud. Efter det så tar jag på mig ögonkräm. Det är dumt att du inte har ögonkräm. Nej, på det. I have never used. Det är luft i ögat. Luft. Ja. Och sen så then you just pat it in under your eyes. Det blir varmt under min doktorsmask. Mm-hmm. Hur orkar doktorer ha det här? De är inte så tjocka, så jag tror de är mer breathable. Okej, okay, it is in padded. Mm-hmm. Och sen så använder jag typ sådär mycket. And then just rub it all over your face. Eller jag vet inte om det är tillräckligt. Jag menar, känns det mjukt så är det bra. Ja, yeah, det pulsa. Okej. Okay. Vad brukar man göra först? Primer. Exakt. Jag ska använda den här. Makeup guru! Alltså varför har du några katthår i facet? Jag har alltid katthår i facet efter att jag har gjort skincare. It's part of my skincare. I just put it like in the center of the face and I just rub it in. Det känns jättekonstigt. Ja. Ditt ansikte är väldigt annorlunda. Ja. Väldigt perfekt. Det känns jättekonstigt. Why don't you just get in there? Jag vet inte var jag har varit någonstans. Om du förstår vad jag... Pretty much everywhere. Ja. Nu ser man lite mer levande ut, typ. Sen brukar jag ha foundation. Okej, det här kommer inte se jättekonstigt, bara lite. Mm-hmm. I will... Oh nej. It's not your color. It's okay. It is a Wenjie transformation after all. Varför är du så rosa? Du är så gul. För jag är asiat. Men jag är vit. Fattar jag så hårt? Nej, det är skönt. Ditt ansikte har för mycket delar. Like, why does it have so many parts? It feels like I'm stabbing you too hard. No, you're nice. Ow! That was my eye. Okej, men färgen ser inte hemskt ut. Det var ditt ansikte som är rött från början. Ja, yeah, ja. Yeah. Och sen så blir det mindre rött. Mm. Plus minus noll. NARS concealer. Det här är inte NARS. Står inte NARS? Nej. Jag köpte den här på Gästa. Envy. Du kan röra dina händer så snabbt. Jag kan det. Det är min... Du måste vara så bra på Tamagotchi-spelen. Ja, jag är jättebra på alla klickerspel. På datorn också, ja, speciellt om man har en mus. Jag är inte bra på det, jag får ta kramp. Åh jävlar! Wow! Ögonbrynen. Jag är väldigt osäker på hur det här kommer gå. Mm-hmm. För nu har jag microbladade ögonbryn också, så jag gör inte riktigt mina ögonbryn längre. Vems hår? Det är raukt hår. Ja. Men det är så svårt att... Du kommer in mellan mina ben. Det är verkligen en talang att göra smink på andra. Mm-hmm. Jag tycker inte att det är svårt att sminka mig själv av. Mm. Men det här är som extra washit. Det här är inte som Petris.
Hur är det som heter? Jag försöker, men det går inte bra. Och dina ögon är inte samma form. Mm-hmm. Det här kommer vara en timmes footage av jag försöker göra dina ögonbryn jämna, men det är en impossible task. Jag hatar ögonbryn. Mhm, sen. De är the bane of my existence. Nej, det här går jättedåligt. Ja, oh, skit i det. Nej, vänta. Jag glömde puder. The squeeze. Sen tar jag den här. And stab myself in the face. Oppa! Sen tar jag på milksyl. Är det här rätt? Ja! Så! Så! Fix det! Lip balm done. Mm. Lip done. Lip done. Lip done. Sen så böjer jag mina ögon fram såhär. Okej! Men jag vågar inte böja dina nej, ögon. Nej, du får inte göra det. Okej, vänta. Nej. Sådär. Sen så brukar jag ha lite på näsan. Mm-hmm. Och eftersom att jag har totalt 5 makeup-borstar så brukar jag använda samma. Så. Ja. Next. Woo! Jag brukar använda den här. För att jag är en fattig människa, så jag har liksom inga saker. Så brukar jag använda samma färg. Mm-hmm. Och så här. Ja, alltså jag har inga ögonborstar. Mm-hmm. Så jag bara gör så här. Så jag tar lite på ögonen så här. Mm-hmm. Och jag gör så här. Det kändes som att jag gör mitt egna ansikte. Det här är helt dumt. Titta på gatt där. Och det är den enda ögonskuggan jag använder. Okej. Okay. Sen brukar jag göra eyeliner. Mm-hmm. Vänta, så att du vet hur mina ögon ser ut. Så här ser de ut. Gud, jag brukar liksom använda den här. För att bara göra the outline guide. Mm-hmm. Av min eyeliner. Sen använder jag en annan eyeliner för att actually göra min eyeliner. Ah. Det där ser jättedåligt ut. Sen så brukar jag inte öppna ögonen. Och så brukar jag ha ögonskugga här på undersidan. Like about this far. Bara lite grann. It feels like I'm scratching your eye. You are. Du blinkar ju! Du är omöjlig. Det här går inte. Okej, det där ser inte jättehemskt ut. Ska jag göra the wing nu? Jag brukar göra den typ rakt ut. Mm-hmm. Vänta, blunda. Öppna. Okej, okay, inte så. Okej, okay, men typ så brukar jag blunda göra. Mm-hmm. På mig själv. Nej! Q-tip är min bästa vän idag. Hur var dags? I only knew Courtney no Q-tips. Jag älskar när du ska säga roliga saker, för det kommer liksom aldrig fram på rätt sätt. Jag vet att det suger. Det är så fucking rolig i mitt huvud. Okej, eyeliner is done. Lite. Sen så får jag på highlighter. Jag värmer de här två. Mm. Sen så har jag alldeles för mycket på mig. Men så ska det vara. And then I also stab my face. Jag vet inte varför jag gör det, men det känns bra. Sen har jag lagt det på näsan och bara här uppe. Sen använder jag den här. Wow! Jag var i mitt öga. Yep. You just highlighted my eye. Now you are sparkle. Yes. Yes, använd din egen mascara. Oj. Bryr inte mitt rum, tack. No, I'm trying. Thank you. Just det. Jag glömde blush. Mm. Det har jag faktiskt. I do this. And then I also stab my face again. Så. Det gör inte så stor skillnad, men lite. Mm-hmm. Jag har ögonglitter.
Jag blir amazed every time. Ja, det här borde jag gjort innan mascara. Åh nej, det är inte bra. Så, now you are very sparkle. Yay! Sen har jag på mig, jag tänkte att det här är min mest använda. I just dab on the lips like this. And then I dab some more. And then I rub my lips together. Och sen så medan jag gör det så försöker jag liksom forma dem så att det blir en bra form. You know? Så det blir liksom jämnt. Ja, det där var inte bra. Det här. I guess. Så. Sluta! I've never seen anyone do anyone else makeup like that. Det är för att jag inte kan hålla den. Min hand är så. Det där blev inget bra. Det känns som att göra mina gamla ögonbryn. Det är inte bra. Okej, I guess det där är det bästa jag kan komma. Eller det är at this point jag brukar ge upp. Now Operation Wendy transformation is complete! Woo! Woo! Yep, that's that. How do you feel? Jag känner att jag gjorde ändå ett bra jobb. Det är såhär, du ser inte galen ut ändå. Så... Och det här är första gången jag gör hela sminket på någon annan. High five. Woo! Men du måste tightlina dina ögon. Ja. It doesn't look good. Look at that glow. Okay, well, I guess thank you for watching this Swinglish train wreck. And we'll see you next time. Bye.